Cisco Lives första dag går mot sitt slut och en av alla talare här är Peter Järhamre, systemingenjör på Cisco. Du arbetar ju mycket med Apple-Cisco-samarbetet, visst? Ja, det stämmer bra det. Mm. Hur går det? Det går väldigt bra. Det är nästan precis ett år sedan jag satt här förra gången. Och då pratade vi om vad vi precis har lanserat då tillsammans genom vårt samarbete Cisco och Apple. Och då var fokus på de nätförbättrande egenskaper som har utförts mellan Cisco och Apple. Så att Apple-enheter kan roama snabbare, förflytta sig snabbare mellan accesspunkter i ett Cisco-nät och dra nytta av öppna standarder som IEEE 802.11RK och V, som gör att klienter får ett mycket bättre beteende i sitt nätverk. Och vad vi också lanserade då var möjligheten att prioritera applikationer som vitlistas och som man skjuter ut i en Apple-enhet genom en profil. Och så att man då kan säkerställa att man får ett bra beteende för till exempel om man kör Cisco Spark eller en applikation så att den prioriteras och går med företräde för andra applikationer. Mm. Men ja, nu några månader sedan så kom det väl också en fas 2 på det här samarbetet, va? Precis. Så i somras så lanserade vi steg 2 i det här. Och i steg 2 så ingår nu möjligheten också att prioritera trafik från macOS-enheter. Så att man på samma sätt med profiler kan beskriva vilka applikationer som är viktiga för verksamheten. Och den trafiken kan då gå med företräde även för macOS-klienter på samma sätt som med iOS-klienter då. En annan intressant del i steg 2 här nu är Client Analytics-funktion. Och den funktionen är särskilt värdefull för de som kör det trådlösa nätet. Nätägaren helt enkelt. Därför att nu kan en Apple iOS-enhet bete sig som en sensor och berätta hur klienten uppfattar nätet och förmedla den informationen och vi sammanställer den för nätadministratören så att man förstår vad klienten ser utifrån vilka accesspunkter, vilka signalstyrkor av accesspunkterna och även nedkopplingskoden. När en klient kopplar ner sig så kan vi förstå varför den kopplade ner sig. All den informationen presenteras då i våra övervakningssystem. Så att väldigt värdefull funktion för nätadministratören. Mm. Den tredje delen som lanserades i fas 2 här nu är en funktion som, eller en app som kallas för Security Connector. Och det är en säkerhetsapp som organisationer som använder Apple-enheter och har dem som managerade devices då, kan trycka ut och på det viset säkerställa att man surfar på ett kontrollerat sätt genom att använda Cisco Umbrella som DNS-server för DNS-uppslag och även kunna få en forensics-funktion där man kan se vad som säkerhetsmässigt har inträffat i efterhand om man har en incident. Och den funktionen kallas för Clarity och bygger på Cisco AMP. Så det är då en app som man kan ladda ner och som finns tillgänglig på App Store och som företag kan använda sig av. Mycket nya funktioner i fas 2. Ja, man är effektiva i samarbetet här. Och när kommer fas 3 då? Fas 3, ja. Jag vet inte säkert det, men vi kan vara säkra på att man jobbar hårt i det här gemensamma innovationscentrumet som vi har tillsammans i USA. Så att jag förväntar mig att det kommer både en fas 3 och fas 4 så småningom. Och jag ser fram emot att få höra mer om det också, vad som kommer ingå där. Okej. Mm. Tack så mycket. Tack själv.